Det ser rysligt ut. Smutsigt. Mörkt. Ungefär som ett dåligt fähus. Och i det inre varelser, hos vilka endast gestalten erinrar om att något mänskligt bebor dessa bås. Zacharias Topelius besökte Korpholmens hospital i slutet av augusti 1837. Men egentligen skulle beskrivningen kunna gälla vilket hospital som helst i Norden. Korpholmens hospital, även kallad Dårholmen, låg i Kronoälvens mynning. Byggnaderna var från början avsedda som avskälpningsplatser för spetälska, men med tiden placerades även sinnessjuka här. Det fanns ingen läkare på Korpholmen före 1811. En predikant besökte jonen en gång i månaden, men i övrigt sköttes ruljansen av vakter, dränger och kokerskor. Många satt fastkedjade och spändes loss högst någon timme om dagen. Och en gång i veckan värmdes badstugan upp. ...1745... efterträdde Johannes Krander avlidne kaplanen Josef Rut i Alvaus församling i Österbotten. Även Josef Ruts hustru Britta var död och de fyra barnen, två söner och två döttrar, var alla under 20 år. Sönerna, Johan Anders och Josef, hade först studerat vid trivialskolan i Vasa men sedan flyttat till Åbo för fortsatta studier. Johannes Krander gifte sig tämligen omgående med kaplan Ruts äldsta dotter, Katarina Elisabeth. Bruden var 14 år. Katarina Elisabeth fyllde 15 år en dryg vecka efter bröllopet. När familjens yngsta dotter, Eva, föddes i november 1732 skrev hennes far kaplan Rut i födelseboken: Viva Feliz, moriator beata. Lev lycklig, dö lycklig. Men när hon var 22 år löstes Eva in på Korpholmens hospital. Äldsta brodern, Anders Johan, reste över till Stockholm och arbetade bland annat som revisor på Tullverket. Den yngre brodern, Josef, planerade att bli barnlärare efter studierna eller resande präst i Karelen. Men istället försämrades hans mentala hälsa och efter ett tag förmådde han inte ta vård om sig själv. Josef Rut drev iväg ut på landet och irrade omkring yr och barfota. När han åter nådde Åbo hade han nästan svultit ihjäl. Milda människor hade tagit hand om honom och nu inlöstes även Josef Rut på Korpholmens hospital. Fadern, Josef Rut, hade blivit så illa åtgången och upplevt så mycket svårt i mötet med kosackerna under kriget att han i slutet av sitt korta liv drabbats av melankoliska passioner och vredesutbrott. Vid midsommartid blev 20-åriga pigan Charlotta Klasdotter galen. Husbondfolket kallade förskräckta på hennes anhöriga som kom och hämtade hem henne. Charlotta slog och sparkade och familjen insåg snabbt att de inte kunde hålla henne hemma utan tog henne till lasarettet i Mariestad. På lasarettet skulle Charlotta genomgå en 3 månaders provkur för sinnessjukdom. Avsikten var att avgöra
om sinnessjukdomen var övergående och botbar eller kronisk och bestående. Charlottas mor, Lisa, hade kommit i kontakt med en bondhustru i Dagstorp som hade rykte om sig att kunna bota sinnessjuka med vatten. Och vid ankomsten inleddes kuren omedelbart genom att Charlotta trycktes ner i ett iskallt bad. Badproceduren upprepades 3 gånger om dagen. Efteråt plockade Charlotta upp ur vattnet och virades in i lakan som blötts i kallt vatten. Hon bäddades ner i en säng med torra sängkläder och bands fast tills det var dags för nästa badkur. Charlotta drabbades av utslag och hudlöshet. När hon steg upp ur sängen sipprade blod från nästan hela kroppen, speciellt om morgnarna när kläderna torkat in och fastnat i såren. Gårdens piga frågade Maja Andersdotter vad hudblödningarna berodde på, och Maja svarade att det kom sig av att Charlotta inte haft sin månadsrening på länge. En grannkvinna som kom till Dagstorp när Charlotta trycktes ner i vattnet av hustru Majas make frågade: går det verkligen för sig? Och Maja svarade att visst gör det. Lotta är så galen att hon saknar känsel. Charlottas mor, som bodde i Dagstorp under hela behandlingen, plågade svårt av det hon såg, men vågade inte trotsa hustru Maja ifall kuren ändå skulle få en lyckad utgång. Till slut bad ändå mor Lisa att Charlotta inte skulle bada lika ofta i fortsättningen. Men hustru Maja svarade henne med en axelryckning. Om inte Lisa vore där skulle hon bada flickan var och varannan timme. Hon önskade också att hon hade snö att lägga henne i. I slutet av 3:e veckan avtog Charlottas krafter och hon drabbades av diarré och lunginflammation. Charlotta låg stilla och andades med korta rasslande tag. Lotta är så sjuk, jag tror att hon dör, ropade mor Lisa. Och till sist insåg Maja Andersdotter allvaret och beordrades att lakanen skulle värmas upp. Det gamla hospitalet i Nylös utanför Göteborg, som varit igång sedan 1500-talet, stängdes för gott 300 år senare. Då beskrevs situationen som ohållbar. Det snöade och regnade in genom de otäta väggarna. Jonen vistades tillsammans i ett enda rum som var mörkt och stinkande, och det växte mögel inomhus. Jonen kunde omöjligt gå ut och det var svårt att sysselsätta dem i rummen.